Alltså håll varandras händer! Nej, Jesper. Några ställer sig där som man kommer till det. Jag håller! Det var min fråga. Men kör! Jesper, ta det lugnt bara! Alltså, de har mycket mindre där. Tänk på, ni har alla de här rutorna använda också. Bravo! Alltså Jesper, varför väljer du honom? Du får ställa dig lite. Nej, för att Alin ska gå sen. Jo, men det är för sent att skicka in. Va? Bra! Vem ska landa? Nej, det går inte. Nej, någon måste hoppa där. Nej! Ramla inte du, gubben! Bra! Vi ska ställa oss så ska en person ska ut där från toppen liksom. Man får inte röra marken, man får bara stå en fot på, eller två fötter, men man får aldrig så här släppa taget liksom. Ninko, ställ dig typ där. Eller där. Om du håller i varandra. En meter ifrån måste du börja. Håll alla händer. Hjälp oss nu. Håll alla händer. Håll i honom. Hon har svart eller mörkt hår och hon är så geografilärare. Ja, så vi hade vikariet en gång. Så jag hoppas där och så utlag. Anna heter den i alla fall. Vet du vad Nej, men det är ju Håll händerna. Nu håller det. Det är för närvaro till slut. Så då kan ni säga, ja, vi var klara. Ja, vi var klara. Jag är klar. Hoppa vidare!